Amerikanska banker pressas av Trump-utspel och det blev en volatil dag för svenska Klarna på New York-börsen. Här på hemmaplan ligger en svag plusöppning i korten när vi också väntar in amerikanska inflationssiffror. Varmt välkomna till Börsfrukost. Ja, det är tisdag den 13 januari. Vid min sida här i studion sitter Elinor Bäcket. God morgon, Elinor. God morgon. Det var lite fokus på en så kallad Sell America-trade igår. Trots det så steg de amerikanska börserna. Dow Jones var upp på nytt rekord. Hur orolig är marknaden egentligen för den här Fed-turbulensen? Uppenbarligen är i alla fall inte aktiemarknaden särskilt orolig att döma av gårdagens rörelse. Som sagt, det stängde ju svagt på plus. Det kan vara intressant att se däremot att man ser vissa rörelser på obligationssidan. Men istället var det ju faktiskt något annat som marknaden var att fokusera på när det kom till Trump. Ja, precis. Trump kom med ett nytt utspel igår om räntetak. Vad fick vi för effekter av det här? Ja, men det blev effekter på det sättet att finansbolagen och även storbankerna, de sjönk. Några av de här jättarna kring 2-3%. Och det här utspelet då, det var att att Trump sa att räntan på kreditkortsskulder skulle få tag på 10% helt enkelt. Och det motsvarar mer än en halvering, för den är väl runt 20% och lite däröver i snitt. Och det här fick ju då flera storbanker att sjunka omkring 2-3%, medan de mer renodlade kreditkortsföretagen sjönk mellan ungefär 4-6%. Så det blev ganska stora svallvågor av det utspelet. Ja, och Klarna sjönk 3%. De var upp när börsen öppnade men föll alltså tillbaka under dagen. Har du liksom någon reflektion kring den rörelsen vi såg i den aktien under gårdagen? Ja, men reflektionen var väl att initialt så tolkar man det här som positiva nyheter även för då konkurrenten Affirm. Och det är för att då tänkte man att köper man på avbetalning istället för kreditkortsskulder så kommer de här bolagen som har som affärsmodell med avbetalning att gynnas. Vad som senare fick marknaden att ändra sig, det tycker jag är mer svårtytt. Men det man ska ha med sig, det är att Klarna faktiskt gått ganska bra senaste veckan, upp 5% trots den här nedgången. Det ska i sig dock ses mot en bakgrund av att den är ner mer än 20% sen noteringen. Precis, ner 23,5% som vi kan se på den här grafen. Men om man nu ska tro på Trump här och om det här förslaget blir verklighet, vilka konsekvenser ska vi egentligen vänta oss? För som du var inne på så är det här taket en bra bit lägre än vad räntan ligger på idag. Ja, men det blir ju såklart lägre intäkter för banker och kreditkortsföretag. Så det skulle ju väl slå hyfsat hårt, får man väl säga. Det skulle vara mer positivt för stora delar av den amerikanska konsumenten. Man har väldigt höga kreditkortsskulder i USA. Men det man kan också spekulera i, vad händer med dem då? Det blir ju då, om du har ett tak på räntan, då kommer det också vara en ganska stor andel som hamnar liksom utanför, som överhuvudtaget inte får ha ett kreditkort, eftersom att räntan speglar ju risken. Och då, var hamnar de konsumenterna någon annanstans kanske, i liksom en helt oreglerad verksamhet kanske. Det är svårt att utifrån det här programmet liksom uttala sig om dem. Men det är sånt man skulle kunna tänka på till exempel, som skulle kunna få konsekvenser. Det blir definitivt någonting vi följer i alla fall. Vi kan väl också bara nämna för tittarna att vi får in lite statistik kring sentimentet för de amerikanska småbolagen under dagen. Dessutom så kanske mest viktigast är de amerikanska KPI-siffrorna. Och Elinor, hur intressant blir det här egentligen i ljuset av Fed-oron som vi såg igår? Ja, men det väntas inte så mycket dramatik, 2,7%. Och då blir ju den farhågan, eftersom man inte förväntar sig det, så skulle det liksom skaka till.
så blir det ju då extra allvarligt eftersom att det inte är förväntat. Men som sagt, det kommer förmodligen bli ganska odramatiskt, men alla avvikelser från det blir extra delikat utifrån den infekterade situation som vi har med Fed och Trump för tillfället. Ja, men verkligen. Och vi kan väl bara kort nämna innan börsöppning också att Donald Trump skrev på Truth Social att varje land som gör affärer med Iran kommer mötas av en tullsats på 25% på handel med USA. Och vi kan väl bara nämna apropå marknadsreaktioner att det här fick oljepriset att stiga knappt 1% som nu handlas för drygt $64 fatet. Men annars kring den här oron generellt som vi har sett så har vi inte sett så jättestora rörelser. Nej, men med det som händer i geopolitiken just nu så kan man ju säga att det är väldigt små rörelser på oljemarknaden. Ja, och nu tror jag börsen öppnas. Börsen är öppen och det är ganska små rörelser här också. Vi ser att Stockholmsbörsens storbolagsindex och breda index handlas precis ovanför nollstrecket just nu. Electrolux får lite mer skjuts än index i stort, lyfter lite drygt 2%. Roger Akelius har gått in och köpt ytterligare 220 000 aktier i vitvarujätten. Kikar vi vidare på listan kan vi väl konstatera att danska Ørsted får ett lyft på lite drygt 6,5%. De får återuppta byggnationen av en havsbaserad vindkraftspark om jag har läst det rätt. Är det någonting annat du noterar i börsöppningen här, Elinor? Jag noterar att Västbygg är ner över 11%, ska vi se, och de utlyser en nyemission. Och jag var ju intresserad av, vilket säkert många med mig är idag, hur Saab ska gå. För det var ju, de slog ju 700-kronorsgränsen igår. De är ner lite svagt, 0,7%. Så inget att... Och det sker i ljuset av att Saab har stigit 7 dagar på raken. Ja. Så vänder de till plus blir det 8 dagar. Ja, vi får se om det händer under dagen. Intressant. Annars är en del rekommendationsförändringar idag. Vi kan väl nämna till exempel Traton som backar 2,2%. Där har JP Morgan sänkt till undervikt från tidigare jämvikt. Om vi tar och tittar till pianot så kan vi konstatera att Volvo är den aktie som just nu går sämst bland de större bolagen. Även där har det varit en rekommendationsförändring. Det är Morgan Stanley som sänker till jämvikt från övervikt. I topp hittar vi 3 av 4 storbanker. Både Handelsbanken, Swedbank och SEB ligger i topp. Någon reflektion kring? Nej, jag ser att EQT också hamnar lite i de lägre. Men ingen dramatik. Men även de har ju lite rekförändringar. Storbanker i topp alltså. Vi ska fortsätta prata bank, specifikt amerikanska banker som vi berörde lite kort tidigare i sändningen. Idag så rapporterar nämligen bankjätten JP Morgan följt av Wells Fargo, Citigroup och Bank of America på onsdag. Och på torsdag då är det både Morgan Stanley och Goldman Sachs tur att visa korten. Hur viktiga blir de här rapporterna, Elinor? Ja, men de blir ju viktiga av flera anledningar skulle jag säga. Dels för att de är först ut i rapportperioden. Dels för att de har gått väldigt bra. Jag återkommer till det. Men också för att de är ju en temperaturmätare på den amerikanska ekonomin och det som alla undrar över, nämligen hur mår den amerikanska konsumenten? Och hur stora är kreditförlusterna till exempel? Så det blir en väldigt viktig temperaturmätare och utifrån det som hände igår så blir det också intressant att säga eller att höra vad säger vd:arna om Trumps utspel om de här kreditkortsgränsen. Det kommer vi naturligtvis hålla koll på. Men som vi ser på grafen som visas i bild här så är det flera av de här som har gått väldigt starkt. Samtliga har slagit index. Vad blir avgörande för att vi ska se fortsatta kursuppgångar? Nej, men det är som vanligt, man ska slå förväntningarna på vinsten. Nej, det räcker inte alltid. Nej, men som sagt, man vill nog inte se för stora kreditförluster heller. Nej, men förutom då att man vill se att konsumenten har en god aktivitet,
kan betala sina skulder, absolut jätteviktigt. Men vi vill ju också se att den här aktiviteten som kom igång under förra året på de finansiella marknaderna håller igång. Så det är väl det vi kommer kika extra noga på. Sen är det ganska höga förväntningar på de här rapporterna, på att vinsterna ska öka och att intäkterna ska öka också. Så att ja, det blir intressant och spännande att se. Men som jag sa, den här grafen som vi såg, den på 1 år. Vi såg att de amerikanska bankerna har gått väldigt bra. Om man tittar på bankindex 2 år så har de också överträffat S&P 500. Vilket kommit lite liksom i skymundan av den här jättetech-yran som vi har sett. Om det här fortsätter, då är det den längsta sviten av att överträffa S&P 500 sen IT-kraschen. Så av den anledningen blir det också lite intressant att se om det här kan fortsätta då. Ja, kanske något av ett litet orosmoln rent av. Jag tänkte bara på det avslutningsvis och väldigt kort för vi ska strax avsluta programmet. Men det här inleder ju helt klart den här rapportsäsongen. Hur mycket kommer de här rapporterna egentligen sätta tonen för resten av rapportperioden? Ja, bankerna är ju egna djur som till exempel mår bra av höga räntor etc. Men det är klart att det kommer att framför allt då säga just det här som jag sa om konsumenten, om aktiviteten. Det kommer att betyda mer än liksom, bolagsspecifika rapporterna kanske. Jätteintressant. Det får vi alltså kika till senare under dagen. Någonting ni tittare också ska hålla utkik efter, det är Börslunch som vi drar igång som vanligt klockan 11:45. Idag gästar Fredrik Varg från SEB och Daniel Karlgren från Captor. Vi ses igen då. Tack så mycket. Mycket bra. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.